Till start. Startbilen lämnar då fältet invändigt. Nummer 1 Scarlets Aino som tar hand om täten utifrån 4 Latitude 5 SJ's Photocopy. Galopp för 3 Yorktown Gunner. Vi har där invändigt nummer 1 Scarlets Aino. Ett Scarlets Aino leder där bakom 9 Finders Keepers fram via 3 5 SJ's Photocopy där bakom 4 Latitude 6 Giant Superman. Det kommer att bli fjärde ytter för 11 Jaded samtidigt som ett Scarlet Aino i täten kommer upp till 500 meter i trakterna kring 1.09,5. Ett Scarlet Aino för 9 Finders Keepers, tredje inne 2 Santan Ås utvändigt utan rygg. Nummer 5 SJ's Photocopy. Utvändigt andra par för 4 Latitude som i sin rygg har 6 Giant Superman, fjärde ytter för 11 Jaded. Fjärde inne för 10 Colombian Necktie har sin rygg 7 Lovely Kong. Avslutar tillställningen, det gör 8 Standpoint. Men det är ett Scarlet Aino som drar undan i täten. Där bakom har vi 9 Finders Keepers. Vi kommer upp till 1000 meter på 1.11,5. Som tredje ser vi 2 Santana Ås. Vi har dem här med dryga halvarvet till mål. Ett Scarlet Aino för 9 Finders Keepers. Där bakom har vi 2 Santana Ås. Fjärde inner för 10 Colombia Necktie, ett Scarlet Aino. Har några längder till 9 Finders Keepers. Så ser det ut här i utgången av den sista svängen. En bit ner i andra spår nu, 10 Colombia Necktie. Men en klar ledning här vid upploppets början för ett Scarlet Aino. Ett Scarlet Aino har några längder till 9 Finders Keepers. Längre till banan 10 Colombia Necktie. Men det är fortsatt ett Scarlet Aino. Där bakom 10 Colombia Necktie. Scarlet Aino! Vilken insats! Ja, makalöst bra.